Varför har vi plast i husen? Det är bara fel. Produktionskostnad är cirka 10%, 15% av husets livslånga kostnad. Tycker man om att måla träfasad, då är det ju jättebra att ha träfasad. Det går att bygga så man i stort sett inte har något underhåll. Jag drivs av att folk tycker att vi gör ett bra jobb.